Hallå, hallå och välkomna till mig, Hexdragon. Idag kör vi mer Fortnite. Jag har avslutat min semester nu, en dag senare än planerat, men ja, vem bryr sig? Jag är tillbaka nu. Det har hänt en hel del. Och ja, jag har inte legat på latsidan med att spela Fortnite i alla fall. Tumme upp om ni gillar Fortnite förresten. Så det här stället är ganska bra för loot. Se något lila här som jag vill ha direkt. Det är en handcannon. Det är någon här. Jag borde inte leva just nu. Okej, jag måste försöka få till bandage. Hur det ska gå till nu. Hup. Åh, här fanns bandage. Och small shields. Jag har tur idag. Jag har levelat upp driftskinnet till stage 3. Så det är ganska gött. Hörru du borde tagga ner lite. Ja, så kan det gå. Oh, ja. Jag hade väl bara otur. Aj, just.